Jag har inte dödat henne. Vi älskar varandra. Vi älskar varandra. Nej. Vi har varit tillsammans i flera år. Varför vi planerar barn? Barn. Vi har pratat om det länge. Vi pratar om det alldeles för länge. Alldeles för länge. Nej. Jag har inte dödat henne. Du och Lena har varit tillsammans länge. Så mycket vet jag. Ni planerade barn. Hört det där också. Det jag är intresserad av är hur det egentligen gick till när hon fick sitt första missfall. Våld mot magen stod det i rättsmedicinska rapporten. Det var tydligen någon Thomas som figurerade i utredningen. Skulle du kunna berätta lite om den här Thomas kanske för mig? Jag är lite nyfiken faktiskt. Thomas. Thomas är hennes ex. Ex-pojkvän. Han har alltid varit strulig och jag har försökt att hålla isär dem. Hon tycker inte om honom. Han kommer alltid och lägger sig i. Han står och kollar på oss genom fönstret. Och du vet så själv. Det står vad han har gjort. Och en gång kom han in i lägenheten. Vi satt åt mat. Han kom utan förvarning. Han har gjort det en gång förut, men då var jag inte hemma. Så hon ringde grannen. Neger. Han kom. Neger. Du pratar om grannen. Du pratar om Thomas. Det blir ex-pojkvänner och det är deras brottsregister. Och fan hans moster. Det är fine. Du pratar jävligt mycket. Men så här va. Jag brukar tänka mina fall som tavlor. Och en tavla, man börjar rita lite mönster. Och man färglägger och man signerar och man ställer ut. Den här jävla tavlan har jag jobbat med ett bra tag nu. Jag tycker det börjar bli läge för att ställa ut den. Det börjar bli läge för vernissage. Så suttit där och funderat lite. Jag kommer fram till att det vore jävligt dumt att låta det här gå via någon ineffektiv domstol. Och du anser väl du har rättigheter. Men kvinnomisshandlare och barnamördare, tycker inte ni har några egentliga rättigheter. Ni har förbrukat era rättigheter, så du ska tänka dig. För om du har några sista ord, om du har något du vill säga, om det är någon bön du vill be, jag skiter i vad du gör. Men det här tar slut nu. Fattar du? Är du rädd för att dö? Va? Du är rädd sån här, va? Du är rädd för att jag kan dö ta livet av dig. Tror att din ofödda son eller dotter, tror att han eller hon, tror att hen var rädd, va? När du tog ditt liv. Nej. Den märkte ingenting. Det bara hände. Som släcker du lampan. Är du rädd för sån här? Den är laddad. Den är jävligt laddad. Och jag har en så jag kan ha i munnen. Åh. Inte vara rädd för. Döden kommer som en befrielse för sådana som dig. Och jag ska befria dig. Mitt namn är Befriaren.